Det är dags, sjunkan. För vi har ett tagare. Kör vi. Välkomna till en video, Petter Abelsson och Dunder. Jag sitter här och idag kör jag min bil. För det är så mycket snack om att Samuel, varför kör du aldrig din egna bil? Du har körkort, har du blivit av med körkortet? Men nej, det har jag inte. Jag sitter här, käkar en macka, piroar lite. Jag är på väg till gymmet faktiskt. Jag ska plocka upp Daniel innan. Shit, det har varit mycket snack där innan. Daniel står faktiskt och väntar vid bussen här, så jag måste skynda mig dit. Och jag var så jäkla hungrig nu och jag kan inte träna på tom mage. Så det fick bli en salami osmacka på vägen till gymmet. Lite lätt piro liksom, tror jag menar. Så skål på er. Jag vet. Båda händerna på ratten, men det har jag. Vi är inne på vecka 4 nu med Daniel. Så inne på den sista veckan här rullar vi in på nu. Nej, jag ska inte prata om maten i mun. Vet du vad? Vi syns som vi är framme. Tjena, tjena. Och vi har the one and only Daniel Guhari. Tja. Vi inväntar Cornelius faktiskt. För han ska också göra passet idag. Så han är väl framme om någon miniati. Så idag blir det faktiskt roligt. Idag blir det jäkligt kul. Och vi rullar in på den fjärde veckan så att säga. Idag blir tuttar. Bröst, Daniel. Det här. Det här har vi väntat på. Det ska bli riktigt kul. Jag har inte kört bröst med dig på, det var riktigt länge sedan, alltså flera månader sedan tror jag. Så vi syns inne på gymmet och det är den värsta tiden i gymmet då. Gymma, okej. Okay. Jag gymmar inte från 16.00 och framåt till typ 19.30. Ja, 19.30. Jag skulle säga 15.00 också. Ja, 15.00 också efter skolan och grejer. Alltså det är de värsta tiderna. Så gymma inte från 15.30 till 18 någonting. Gå inte till gymmet då om ni vill att det ska vara mycket folk på gymmet. Om ni vill att det ska vara lite folk, då kör ni tidigt på morgonen. Eller så kör ni sent på kvällen. Och en annan tid som också är jäkla jobbig, det är lunchtid. Vad håller du på med till det här? Glöm inte, pausa videon nu. Lämna like på den här videoklippet. För nu är vi inne på sista veckan. Nästa video kommer du få se Dans resultat, vad han har fått då på 30 dagar. Vilket kommer nu den här veckan. Och jag är ledsen att den här videon har kommit lite senare. Den skulle ha kommit upp i typ torsdag eller fredag. Vi har varit i Amsterdam och det har tagit lite tid och grejer. Så den här videon kommer upp nu idag istället. Tisdag blir det. Så det är skoj. Men yes. Känner vi på gymmet nu. Det är fullproppat med folk här. Det är helt kaos i lället. Folk glor, folk blir arga för att man tar upp en kamera. Men jag skiter i. Daniel är på löpan. Eller vad heter det? Trappmaskinen. Daniel, kör bränn 50 kals på den bara. Får inte bränna för mycket kalorier och nada liksom. Sen kör vi igång. Ja, det är ett jävla liv här nu. Träna inte de här tiderna. Träna inte de här tiderna. Tjena loppa. Bänkpress idag. Som sagt, det är bröst. Vi kommer sätta bänkpress idag. Kolla vad de går för. Kolla vad jag går för lite också kanske. För jag har faktiskt gått upp lite i bänken nu. Skumt nog. Inte jättemycket, men lite grann kanske. Vi har kört ett varsitt uppvärmningssätt här nu. Med bara stången. Och nu slänger vi på lite vikter. Kanske en 10 kaka, 15 kaka varje sida. Vem vet, vi får se. Lätt, kom igen, fler. Kom igen, fler har du, men vad fan är det här? Han har byggt styrka, han har byggt styrka. Ja, jag skojar, det var bra, det var riktigt bra. Du har blivit stark, Daniel. Ja. Jag har tränat, man blir stark om man tränar. De frågar till dig, vad är ditt max i bänkpress? Det här. Och nu ska vi se hur många reps du tar för dig. Jag sa ju tre. En trea. Ja. Det låter bra faktiskt. Det var när jag var stor. Men det, alltså, det var stor. Jag trodde jag lekte stor. Kör, garv inte. Kom igen. Du tog det i alla fall, du tog det. Daniel körde typ noll vila nu mellan förra setet och det här. Det är det, vila lite till Daniel, då kan du lätt ta en tre på det tror jag sen. Skit, det är min tur. Tjena Europa, nu tänkte jag faktiskt köra, hur mycket blir det här? 60 plus 10, 10, det blir 80, 80 bänkpress, ser du igår. Jävligt skum bänk vi är på idag, men det får duga. Något sånt där i den silen va. Vi går nog mot tresiffrigt idag. Det var ett tag sedan jag gjorde på YouTube faktiskt. Men idag blir det nog tresiffrigt. All right, Daniel ska testa 70kg med lite annan teknik. Han ska hålla lite mer inåt med händerna. Han hade gjort brett innan. Det är inget fel av brett, det är bättre av brett. Då får du mer bröst. Men nu blir det lite mer tricep. Men det blir lättare att få upp själva bänken. Ja. Man ska ha ett djupt andetag innan. Och sen har vi snackat lite om andningen också. Ja, vi snackade lite om andningen och grejer också. Sådär. Så det är mycket grejer som är viktigt. Håller du samma, lite mer dit kanske. Kör typ här. Här. Där också. Det är bra. Ett djupt jävla andetag så bara kör. Kom igen. Kom igen. Kör nu. Jag är med dig. Kör. Så ja.
Det är bra. Du fick fan tre. Han fick fan tre. Lägg den där, lägg den där. Tack. Alltså, jävla gud. Tre reps nu. Han fick ett rep förra gången liksom. Ja, det känns bra. Ja, snyggt. Nice jävla teknik. Hey. Ja, men det är alltså grejen, alltså det är så mycket teknik på bänkpress. Jag är inte bra på bänk alls. Nej, jag är inte bra på bänkpress. Men jag lite grejer jag lär på under åren, det är andetag och lite om han håller och så vidare. Och det är lite olika, lite massa grejer som spelar roll. Mycket teknik, det gäller att hitta sin teknik liksom. Men snyggt Daniel, du klarar det. Det är dags, Hunkan. Jag har vilat lite tag här. Kör vi. Då har vi den. Den är två dåliga reps alltså. Tjena, vi är inne på övning nummer 2. Det är snedhantelpress. En övning som man kan skata sin axel på. Ganska enkelt, eller inte rätt. Ja, det är lite från person till person. Jag har skatat min axel faktiskt 2 gånger på snedhantelpress. Daniel har också haft lite problem med det. Men jag känner att nu kör vi, snedhantelpress. Fyra, fem sätt så här. Så rullar vi vidare. Vi är inne på övning nummer 3. Daniel kör med en strumpa och barfota där lite lätt. Det är snyggt, vi kör cable flies. Daniel, vad händer? Vi ska sänka den här. Vi har faktiskt kört typ 4 sätt svar nu redan på flysen här, men ja, vi kör vidare. Ja, kanske inte glider iväg nu från golvet. Kom igen. Jag kör också nu, jag körde armar igår. Så jag har extremt mycket träningsverk i armarna. Så det här, den här övningen gör ont att köra verkligen. Men jag härdar den. Jag härdar den då. And we are done. Hej pojkar. Var det bra pass eller? Hörru, du behöver en lampa. Jaha, behöver jag en lampa? Vi har gymmat klart i alla fall. Jag körde bröst idag, det var inte så mycket mer egentligen. Nej, det var bara bröst jag körde. Daniel, du körde bröst och lite bicep och tri... Eller bröst och triceps var det, var det? Mm. Bröst-triceps. Hur gick det? Det gick fan bra. Nej, det gick inte bra. För det gick skitbra, lyssna. Jag gjorde bra ifrån mig sen. Han gjorde faktiskt rätt bra ifrån sig, ska inte ljuga. Vi körde, alltså, utan att bryva, 6-7 olika bröstövningar. Tror jag. Vi filmar inte allt. Alltså, som sagt, dra inte till gymmet den här tiden. Det är så mycket folk och du vet så här, man vill inte ens filma när det kommer folk med bild och så vidare för folk vill vad sa ni grabbar? Jula. Vi håller på att snacka jobb här på Arken Zoo. Nej, jag skojar. Arken Zoo. Den där trean på 70. Jag blev faktiskt imponerad. Ja, jag blev också imponerad. Ja, så den ska du ha. Den ska du ha ändå. Den ska du ha. Det var ja, tack. Snyggt. Inga high five. Han är inte nöjd. nu ska vi falla till Coop och köpa lite käk. Vi får se om vi får filma på Coop idag. Förra avsnittet som ni såg, då vart vi utskällda på ICA Maxi och blev jagade av vakter och väktare och allt jävla möjligt. Men det är det, vi kör Maxi igen. Jag funderar på att ICA Maxi nu igen, springer in med Karlman såhär och bara yo bitches. Jag menar. Nej, vi drar till Coop, vi ska köpa lite kyckling där. Hör att de har riktigt dunder grejer. Så vi syns på Coopen. Berätta. Bananer är bra, vet du varför? Ungefär 100 kals per banan. 106. Ungefär 106 kals per banana. Man blir bra mätt på det tycker jag. Hyfsat så här. Det är bra till frukost sen, bra innan gym, bra efter gym också. Bananer är faktiskt en riktigt bra frukt. Så vet du vad, vi klämmer i oss faktiskt. Kripper på sån här. Jag bor grej. Här har vi guld. Okej, nu ska jag visa vad jag tycker jag har käkat senaste 2 veckorna. Det här. Den här kycklingen, alltså no spons, ingenting. Okay. Så jäkla god. Den här är inte lika god. Den här är mycket bättre. Vi ser på den. Den är, det är färdig kyckling som är, så du behöver inte egentligen steka någonting, men jag brukar göra den då med salsa och sås och glider inte med pasta och grejer. Alltså, uff, du får liksom kycklingcarbs och det går på 4-5 miniatis och du är klar. Det är så jäkla gott och det är bra med protein och allt jävla möjligt, så det här ska vi klippa några av. Ett annat tips till er, pasta, kyckling, kyckling, pasta, blanda runt den med green garlic. Alltså, wow, det är gott! Så vet du vad, jag lovar dig på mitt liv alltså. Två sådana här. Det här är, jag vet inte om det finns så mycket godare än det här. Det är så gott och det går snabbt, tro mig. Många ska äta mig, bara sa mig, vad blandar du din pasta och kyckling med? För jag brukar lägga upp på story och grejer på Snap och allt möjligt. Men det är faktiskt green garlic jag brukar blanda med. Ibland brukar jag blanda med den här. Den funkar väl också. Men green garlic. Lite eller? Ja, sour cream. Man kan göra också, om det vill vara riktigt enkelt.
har kyckling i en stekpanna, lägger ner pastan och sen lite grädde så har du typ en sås där. Ja. Du sa någonting, Glöm inte peston. Pesto också. Där. Oh, lite tomater också. Lite. Är du säker på? Sen basilika och grejer bara. Oregano. Helt ärligt nu, det här är gott att tänka på nu i säkert 1,5-2 år. Findus. Nej, det var inte Findus. Det här är, Findus. Maträtter. De innehåller så jäkla mycket kals. Alltså kalorier. Det här är en kaloribomb. Man blir inte mätt på dem. Och ni som tror att shit, jag ätit en Findus matlåda. Nu är jag käkar bra idag. Nej, vill du veta hur mycket kals det är en sån här jävel egentligen? Två små minibiffar. De är hur små som helst. Det är pommes och grönsak och någon sås. Ja, nu ska vi kolla hur mycket kals det är. Skit lite mat också i dem. 741 kalorier. Håll er borta från Findus om ni inte vill käka skit mycket kals. Nötter, damer och herrar, det är faktiskt lite nice att bara slänga i maten faktiskt. Man får i sig lite protein och lite fetter och lite så här, allt möjligt. Så nötter är faktiskt en riktigt bra grej att käka. Häll inte för mycket nötter i, för det kan bli lite för mycket kalorier då. Det beror ju på vad ni vill göra när vi går upp och går ner i vikt. Men ja, exakt, det kan bli för sött också, eller för salt. För de är oftast väldigt saltade liksom. Ska vi bara se, jag brukar klippa de här. De är då saltade, väldigt saltade. Det är nice att bara lägga ner några skedar med nötter i maten. Det blir mycket godare och får ju kals, protein och så vidare. Eftersom de här är väldigt salta också så kan man, ja, då slipper man kanske salta maten lite extra också. Så det här är riktigt bra. Eller vad säger du om jordnötter i maten? Till och från, det är jävligt mycket fett, men det är alltså det är så här bulkig grej. Ja, det är en typisk bulkig. Jag tycker det är en bulkig. Men det är ändå bra med proteiner tycker jag faktiskt. Det är det verkligen. Så varför inte? Och jag är inte på någon speciell diet nu. Jag käkar lite det jag vill. Jag försöker käka lite mer cleant, men att alltså, trycka i det här någon måltid lite då och då, inte varje dag. Det duger. Så vi har den här påsen i kanske någon vecka liksom. Det borde funka. Jo, vi är hemma och nu är det dags att käka lite. Morsa är det faktiskt käka idag, så tack mamma. Det är lite snitslar med Snitsel. Okej, och det är lite ost och chili i dem typ. Så det är jäkligt gott. Sen har vi lite potatis, tre lite grönsaker. Och sen har vi maxdressingen. Sen har vi en annan variant också, får jag se på den. Bästa. Nej, jag tycker inte den är god. Mango. Jag tycker inte sånt nice. Maxdressing, green garlic. Här har du grejer till dig. Kanske lite mer kals, men vem bryr sig? Och har jag tänkt på, det är exakt samma gäng vi sitter här nu som vi var förra veckan när vi gjorde kycklinggrejer. Och för er som inte har sett de andra veckorna, vecka 1, 2 och 3, så kommer jag länka alla i beskrivningen. Så kolla gärna in dem också. Ja Daniel, här har vi din tallrik, får se på den. Det är, Daniel fick faktiskt mest mat av alla. Jag har inte tagit green garlic än. Nej, de har tagit green garlic än. Men vi ska sitta här, dega lite, käka, må bra liksom. Gaina framförallt. Och tjena. Och nu sitter jag här och säger god morgon allihopa. Klockan är 03:31 faktiskt och jag råkade somna efter den här måltiden. Jag sov till typ 01:30 någonting. Nu borde jag dra på mig keps, mitt hår är tjena hej. När jag sitter och redigerar videon så ser jag faktiskt att shit, den här videon är fett kort och jag tycker inte den uppnår samma kvalitet som de andra veckorna har gjort. Och jag vill egentligen lite bara be om ursäkt för det, men jag känner så här, fan, jag vill ändå lägga upp en video varje vecka och inte ha något så här uppehåll och bara men det blev ingen video den här veckan. Jag vet själv, när man följer liksom en serie och så vidare, så tror man att det ska komma ut ett avsnitt kanske en viss dag, så kommer det inte ut och man blir jävligt besviken. Så jag känner väl mest bara att hellre det här än ingenting. Jag vill bara ge en liten update om vad som händer och att vi fortfarande tränar och gör vår grej för att Daniel ska nå sina resultat som vi har satt helt enkelt. Nu rullar vi in på sista bulkveckan för Daniel och nu på torsdag eller fredag tror jag så är det dags att filma och visa hans resultat han har fått på 30 dagar. Det ska bli sjukt spännande. Jag tror inte videon kommer komma ut på torsdag eller fredag. Den kommer förmodligen komma ut på typ lördag eller söndag. Jag vet inte riktigt, men glöm inte, kolla på den lördag eller söndag. Någon gång där kommer den komma ut. Resultatet av Daniels 30 dagars bulk kommer bli sjukt spännande. Jag ska upp om typ 3,5 timme väldigt tidigt imorgon och gör lite grejer, så jag borde faktiskt gå lägga mig nu. Tack så fan för att ni kollade på den här videon i alla fall. Glöm inte att lämna like och prenumerera på kanalen om du är ny. Och glöm inte att kommentera lite frågor också om serien eller typ bulk, def, träning, vad det kan vara, som vi kommer svara på i sista avsnittet då som kommer ut nu den här veckan. Så ska vi försöka besvara dem mest liksom, kanske likea det i kommentarerna. Ingen aning. Skriv grejer i kommentarsfältet i alla fall. Annars får ni ha det så bra, så hörs och syns. Tack och godnatt.